Paula har sjukanmält sig. Hon säger att hon är jättesjuk. Och hon är väl lite krasslig. Så vi spelar in hemma hos henne idag. Får vi se hur mycket hon orkar. Men i övrigt är det ett helt vanligt bullen. Lika bra som vanligt. Hej Paula. Hej. Hur är det? Nej. Trött? Ja. Tog du med dig frukten där? Ja, visst. Alla med? Ja då.